Idag är torsdagen den 19 maj 2022. Jätteskönt väder ute. På grillar. Jag har en hobby så här. Som jag har motorhobby. Ja. Jag har ju lite gamla traktorer. Så det var kul att ha en gammal bil också. Så kul att ha. Då ofta kan det sticka iväg lite extra kostnad som man kanske tänker på för att börja. Nu skulle vi ha igång ladda upp IH'n sist när vi ute vid den. Vi laddade batteriet till T31 och till Fortson. Så vi laddade batteriet IH emellan där också. Men vi kom inte åt med bilen. Det var för lång för sladden för att vi gick inte backa in med bilen. Kanske har gått med gamla bilen för att men inte backa in den. Vi vill inte backa in med den bilen mot högt gräs och sånt där. Jag tror inte jag gjort med andra heller. Och då var det för långt för kabeln. för plus kabeln. Och sen hittade en annan startkabel så hade man kunnat skarva men hittade ingen. Och så det var ingen bra. Och sen gjort klart att jag hade tillbaks huvuden på IH'n. Och grabben med Alexander. Så kollade jag igenom allt var bra och så. Och sen efteråt kom på att jag tror inte jag hade på det här locket till som där, till luftrena. Så nu kan det ju regna rätt in det. Grabben tror inte heller att vi glömde nog det. Så idag eller imorgon, tror jag imorgon, då åker vi nog ut till IH'n och sätter på det där. För det ska ju bli regn sen imorgon kväll så. Och jag vill inte att det regnar rätt in i det. Det är inte bra. Kanske regnar in massa och sen på vintern sen så kanske jag fryser sönder. Så. Och det vill jag inte i alla fall för det är ju oljerenare. Och då kan man ju tänka, tänk åka, det är alltså 4 mil enkel. Det är 8 mil du ska åka extra. Bara för den. Och om man räknar att det kostar 40 kronor mil att åka så blir det ju mycket. Och det är 320 spänn. Bara för att åka extra, bara för det. I bara kostnad för bilen. Plus tiden. Men bilen har man ju. Det kostar inte det i praktiken. Alltså för bilen har vi ändå. Bilen har vi i alla fall. Så att, ja, man får karakter på många sätt. Och sen när vi ändå åker i så passar vi på att hälsa på det. För min mamma bor där. Hälsa på henne samtidigt. Så att det är inte bara för den. Men det blir ju. Har inte åkt annars kanske. Vi ska kolla här. Men det är sånt som händer. Det är slarv helt enkelt. Och där batteriladdaren har, det är ju så här som kan ladda 6 volt då, och 12 volt. Och det är bra. Men förra batteriet hade 6 volt, det tog slut. Men jag tror att hade man kört med startkablar som jag gjort nu, det här batteriet. Det här verkar också vara slut. Då hade det gått. Så det kasserade jag i onödan. Knappt använt någonting. För den batteriladdaren. Den funkar ju inte så bra. Utan bara när man. Batteri är skapligt. Och så måste man passa den. Liksom. Jag har satt på. Så kommer dit så batteri utdragen. Så är det för laddat. Så det är ingen vidare sån laddare. Men. Jag kan inte ha en dyr laddare heller. Som man knappt använder. Så det är en kompromiss där. Och 6-volts laddare. Det finns inte så mycket. Men det var ju synd, för jag hade kanske kört med startkablar. Jag tänkte att vi kanske inte tar köra från 12 till 6 volt. Men det har jag gjort någon gång nu. Då hade jag inte, då köpt ett nytt batteri, 6 volt. T-t-t-t-t. Katten har jag till blåst. Och kör inte ens med en traktor, så det är ju väldigt konstigt. Det blir ju såhär, vi kanske köpte däck till Fortson. Då hade jag ut, folk körde ut och monterade och grejer, köpt nya däck. Ja, men hade jag gjort allting själv, hade jag gjort några tusen. Kanske 5 000. Det var till punktering och så.
råkade ringa till fel firma, sen andra firma kom ut med det och laga och ja, var ihop lite grann. Så det var till fortsätt som att den kör med alls, den med laster. Ja, det gick 15 000 ungefär innan var klart med däcken i bak. Så kan det bli. Sticker i vägen. En gammal traktor kostar inte mycket att köpa. Men håll efter om man har dem rullande. Och alla som ska leja och så här, då sticker det iväg. Då sticker det huslappar. Sen är det med gamla bilar sånt också. Då sticker tusenlapparna lätt iväg. Men det är kul också. Ja, nu ska jag fortsätta grilla här. Jätteskönt. Grabben var med trafikskolan på motorcykelkort förut. Lätt motorcykel. Nu ska han börja motorcykel till mellanklass. A2 då. Sen ska vi köra lite körning. Han är 22. Så det är det man får ta om att ha motorcykelkort sedan. Bilkort har jag haft nu i 4 år sedan. Ja, han är 22 nu. Ja, ska bli gott med mat. Sitta ute här tänkte jag. Det är första gången vi sitter ute i år. Och Ludde håller sällskapet. Dags att kolla här. Dags att vända kanske.